Vi starter når Jasper er dum her. Vi kommer snart om jeg bor her. Bare gi julesett her. Lyssna hvor dum Jasper er. Sluta Jasper! Dumma Jasper. Kör där igen. Vad gör han för något? Hallå, du där. Sluta slå på damen. Men sluta Jasper, det är en staty. Vi ser. Annars ska du få... Sluta vara arg Jasper. Du vet att det är en staty. Dumma Jasper. Så sluta vara arg Jasper. Titta här. Han fick syn på någonting. Titta här vad dum Jasper. Vad gör han för något? Hallå, du där. En sluta själv. Det är en staty där. Sluta vara arg, Jasper. Titta, jag bara visar där han var. Aj, där. Sluta att slå på damen omedelbart, annars kan du få med... Sluta, vad arg. Nu ska jag spöda honom som gjorde statyn. För att han har sånt där skruv. Jag ska skruva fast honom. Sätt i blöder. Punkt slut. Precis där nu. För att han var jättearg. Jasper är elak och slåss. Det är han. Oh, vänta. Jag ska bara se här. Vi ser här. Här får vi se så att det inte är något dum. Här som är så inte lite. Ska jag bara spola lite så det gör inget. Jag bara spolar så får vi se här. Här är det bakom kaka. Men så får vi se så att de skärper sig. Och nu ska jag skärpa sig. Lyssna på Jasper. Sluta, Emma. Så smakar inte kaka. Tyst med dig. Det smakar ju hem. Det är sant. Sluta. Det smakar fisk, som en fiskbar. Jasper. Varför säger du så? Var är din fisk? Varför säger du så till Jasper? Och så ska vi se. Då blir kakan stor så att de blir glada. Där. Så skrattade de där när de såg de stora kakorna där. Det där är stora. Det har läckit hål och kommit mycket kaka överallt. De skrattade för det, det var roligt tyckte han. Och han ville vara
ta och skulle det ligga över på golvet och så har de spilt överallt och så sen ligger på bordet så att de sölar och så skrattar de. Där precis. Se här då. Jag kan inte zooma in. Jag ska skärpa mig. Det var någon glada sätt att skratta. Skoja, man kan tro att de gör det fast det är de inte. Ser det. Oj, vänta. Nu ska vi se här. Vi ser här. Vi ser. Där var jag tänka, men titta. Vi ser här. Ska vi typ så vi ser. Tänk jag ska skriva på. Så. Ska jag skriva något spel här, men det tar lite tid i alla fall. Så vi får väl se här vi ska skriva. De tar det där. Bara tänka. Kanske twiddle. Twill. Off the rails. Min game. Vi kan ta så vi ser. Jaha, det är så. Nu ska vi se vem som är dålig här. Jaha, det var han som var dålig. Vänta lite. Vi kan börja och sänka så att det inte blir så. Ja, det är vänta. Ska vi se hur dålig han är där. Titta hur dålig han är. Kommer snart att han är dålig. Du fuskar, jag skojar. Ska vi se. Så. Titta. Ska vi se här. Kanske kan ta den. Här. Så får vi se. Så är mamma här. Är du klar nu? Ja, jag är bara 4 minuter och 49 sekunder, mamma.
Jeg skal stenge av snart, du, mamma. Det vil være 4 sekunder til.